välkomna till vår lilla miniserie Familjen Lundell på semester. Aha. Featuring Rasmus bakom kameran. Hello. Ja, vart ska vi? Lollo och Bernie. Det är Lollo och Bernie. Ola tänkte jag säga. Lollo och Bernie, och var finns de? På Cypern. Och vad ska vi åka för att komma dit då? En rymdraket har jag berättat. Ett stort flygplan. Och första resan för Lionel. Ja. Får se hur det går. Du har ju faktiskt flygit några gånger. Det har gått jättebra. Du har varit i Dubai, Frankrike, England och Grekland. Ja. Fast nu var det länge sedan. Hjälp oss minska smittspridning. Håll avstånd från personer runt omkring. Ja, det börjar bli dags att gå mot gaten. Vi väntar på Olivia som jobbar hos oss. Hon ska också med. Hon har köpt lite dricka. Mm. Sen har vi Jonas och hans familj som jag och Jonna jobbar med. Som är producent ihop med mig för våra serier. Mm. Så de är väl här någonstans. Och hans fru som jobbar lite bakom kulisserna på spökjakt. Ja, som är koordinator lite. Mm. Men mot gaten! Får vi se ett glädjerus? Kan vi åka, säger de. Vi ska åka. Bra, Lidl! Ja, det här var lite bättre än Sverige. Vad säger du, Rasmus? Ja, för fan, vad skönt med sommar. Vad säger du då, Lunis? Varmt och skönt? Jag skulle åka typ i bikini alltså. Ja, det var svettigt med långbyxorna, kände jag direkt. Det var varmare än vad jag trodde. Ja, så nu är det bara att hitta den där jävla bussen vi ska med. Ja, det är där jag hakar med kartor och bussar och... Man vet aldrig typ hur långt man ska åka eller? Jag lovar, det är minst en timme. Ja. Det är det alltid. Ja. Går väl att leta. Såklart är en bussen längst bort. Alltså man har ju psykiska men innan man är framme. Det heter semester. Men den här dagen, de här två på flyget, de har inte suttit still en sekund. Lionel har gråtit 40% av tiden. Semester. Då är vi framme vid hotellet. Lunis har tjatat hela vägen om lekparken. Är du sugen? Först måste vi söka som är skört. Ja, en park. Vart är det där då? Ja. Först checka in, sen lekpark. Du kanske ångrar dig och vill bada först. Nej, en unge. Två ungar. Jag vill bada. Jag vet att du vill bada, vi måste bara checka in och få vårt rum och där. Nyss var det ju lekparken. Bra för vår resa här, och Olivia där har tappat bort sin väska. Vårt rum är inte färdigt utan någon håller på att städa där. Luna Bell är väldigt kinkig, hon vill bada. Hon har badabstinens. Jag vill äta. Du vill äta. Men fan, varför är inte rummen färdig? Är det här inne? Ja, det är också. Tänker de inte hjälpa dig? Ja. 2 minuter. I semester, vem har inte 2 minuter då? Är det någon som är hemma då? Alltså det här är ju bara oss. Ja. Och dessutom var vi jättesena på att checka in. Så vi hade vi liksom varit i normaltid så hade vi fått vänta ännu längre. Ja, vi var ju sist ute i bussen, vi var sist vid incheckningen. För Jonas och de har ju redan
De är ju redan badkläder och grejer. De har ju redan slutat om. Tänk om din väska inte kommer fram. Ja. Nej, men alltså, jag är nästan säker på att någon har tagit den, för den var inte i bussen. Men det måste vara någon som är på hotellet som har tagit den i så fall. Ja, ja. Då inleder vi ett detektivarbete. Vi slår in alla dörrar. Fingeravtryck. Kameror. Sen går vi och binder personen, torterar honom och knäcker näsan på honom och tar tillbaka väskan. Nu är det premiär för vårt rum. Ja, det är lite städgrejer kvar. Är det städgrejer kvar? Dåligt att poolen är precis utanför, för då kommer egentligen att man väl bara vill bada. Ja. Ja. Ja, men det här funkar ju. Mm, ja, det funkar. Jag kollar, men vad fan, alltså, du har inga kläder. Du har poolen precis utanför. Men alltså, du kan få med mig. Tack. Men du, sluta slicka på glaset. Inte slicka på glaset här. Vad är det där du har börjat med? Massor slick på glas. Du ska få bada, men kan vi få byta om först? Vad känner du i kroppen nu? Är det badet som hägrar? Hej! Är det abstinens? Jag vill bada. Du vill bada, du är helt säker på det. Kan vi äta först? Man måste äta först för att få lite energi. Pannkaka kanske finns. Annars får jag köra med det som föräldrar ljuger för barnen om att man får kramp om man är efter man äter. Ja, så det funkar inte. Man kan få kramp ändå även om man inte äter. Vi kittar om dig till badkläder. Så är du redo för badet i alla fall. Du är redo för badet? Du ska inte ha hand om dem där. Nej, du får inte ha hand om våra nycklar. Det är mysigt att vara med här i alla fall. Ja. Gruppkram. Du också. Kom här. Gruppkram. Gruppkram. Okej, nu byter vi om. Vi ses i restaurangen. Ja. Hej hej. Det blev munskydd igen. Man fick inte vara utan där på restaurangen. Fan, det är inte skönt när man har skägg och sån här alltså. Du behöver ju inte tänka på det. Jo, jag har visst skägg. Inte skägg. Jo, skägg. Är inte ditt bak och fram? Det tog bak och fram. Alltså ut och in? Va? Jo, det är det. Det ser blå. Jaha! Så. Det är skitjobbigt att man har skägg och munskydd. Alltså, men du har inte, han har inte skägg, jo, eller hur? Jo, det här är visst. Va? Nej, inte skägg. Nej. Inte skägg. Fjul. Jag har skägg. Man ser till mig om jag går så här att jag har skägg. Vad fan är det här då? Det är fan skägg. Samma alkoholbrad, den här restaurangen stängde precis. Alltså, vi är så jävla hungriga och vi glömde boka mat på flyget. Ja, vi får kolla över gatan. Ja. Får bli första bästa nu alltså. Bra med all inclusive. Om det ser ut så där vill jag inte äta. Ja, men det är alltid så här utan att bilderna ska man inte titta på. Som när vi var i Japan, då var det inte ens bilder på mat utan det var plast. Alltså en plastskål med plastmat i. Så det var liksom en min. Ja, men de har pasta. Ja. Och garlic bread. Mm. Vi kör. Very good. Wanna eat? Har du hoppat i hoppet förut? Ja, det har jag inte. Har du det? Okej! Okay. Jag tror verkligen behövde det här att komma iväg alltså. Hon är helt manisk nu. Oj, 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 försiktig! Det finns inget finare än att se när du är lycklig. Då blir jag glad. Även om jag får gugga själv. Kommer få skada prostatan här istället. Det är ju smart taktik det här. Då får föräldrarna äta i lugn och ro och barnen kan leka. Det är business. Så ska jag göra vid vårt äventyrsbad vi ska bygga hemma. Ska ha en lekpark bredvid för då kan man sitta och ha det lugnt där. Har du roligt? Oj, försiktig. Gick det?
Rasmus kan också blåsa. Kan mamma också blåsa? Mamma! Mamma till undsättning. Hon vill att du också ska blåsa. Hon ramlar in från hoppborgen. Jag vet att du blir jätteexalterad och tycker det är kul, men försök vara lite försiktig. Det är så lätt att ramla. Man får vara försiktig. Älsklingen har ont i magen. Har du ont i magen? Jag vet inte om hon har hård i magen, hon inte bajsat. Det har varit på toaletten och försökt bajsa två gånger. Men det kommer liksom inte. Jag tror att hon är väldigt trött också. Man ser på när hon blir så här. Ja, vi har varit uppe sen 05. Försök vila lite medan vi äter då. Okej? Okay. Blir du lagd? Baden i bussen. Ja, men du måste ju lägga fram på sidan. Poäng till mig. Men då måste jag ha plats eller någonting. För den var ju inte där när du var där. Nej, exakt. Jag sa att den var i bussen. Ja, den får du faktiskt. Ja. Han vill bada men han har inga badkläder. Alltså gör jag så här, då går han bara rätt ut. Kolla nu. Du går rätt ut. Kolla nu, nu går han bara rätt ut. Lite. Det finns ingen stopp. Det finns ingen stopp på honom. Har du ont i magen? Du som så gärna ville bada. Du tittar lite på vattnet i alla fall. Kom, vi sätter oss upp och bara tittar lite. Vill du inte det? Men då måste den vara glidig. Har du ont eller jätteont? Ja, det kan jag säga. För det var verkligen. Jätteont. Vad vill du göra då? Vill du gå till rummet? Och vila? I sängen? Vill du det? Nu gör vi det. Jag tycker så synd om det, älskling. Hoppas du går på röver. Går vi tillbaka till rummet då? Nästa plan är rummet. Hon vill då. Ja. Vill du inte gå till rummet? Vill du bada? Vill du känna på vattnet först? Ja, men det var inte jättekallt. Vill du bada då? Det var ganska skönt ju. Ja. När man väl sätter sig ner och skadar lite lugnt och skönt. Nej, då har någon glömt någon mobil med larm här som har suttit och tjutit i 10 minuter nu. Underbart. Underbart. Ska vi bada lite då? Gumman. Nu kör vi. Nu ska du äntligen få bada. Du ser ut som en sjöjungfru. Världens finaste sjöjungfru. Är du en sjöjungfru idag eller? Ja. Ska du verkligen bada när du är så ledsen? Vill du ha din arm för far? Så du kan simma? Nej. Du behöver ju inte bada om du inte vill det. Du kan bada imorgon om du vill. Men du får bada nu om du vill det. Vill du bada? Om du vill bada idag så är det bra att göra det nu innan solen går ner. Gör du ont i magen igen? Kram. Vill du inte? Nej. Och strunta dig där. Ska vi säga hej då till vloggen idag kanske? Jag tror att ni är lite trötta. Lite ont i magen, lite ledsna. Ja, lite ledsna, ja. Ska vi vinka och säga hej då? Så tar vi nya tag imorgon. Ni får ha det bäst, glöm inte att tumma upp. Jag hoppas det blir lite mer glädje nästa. Men det har varit en lång dag. Alla är nog väldigt trötta och griniga. Och det har uppstått problem på problem på problem. Ja. Men nu löser vi dem. Hoppas vi att din mage är okej imorgon. Vi hoppas vi får bra väder och sol. Och sen hoppas vi att Lollo och Börne kanske är här. Ja. Eller hur? Ha det bäst. Okay. Ses i nästa video. Hejdå. Vi hade ju egentligen sagt hej då, men här kom nästa problem. Det funkar inte nycklarna heller. Det går bra!